bra att sjunga Zelda och springa runt och skrika Yoshi. Nu ska vi gå till dagis. Kan vi gå dit? Ja. Kan vi gå dit? Titta. Ja, jag ser det. Och så titta. Yes. Då går jag. God morgon. Det är onsdag idag. Tror jag i alla fall. Det är onsdag idag. Barnen är på fritids och skolan. Och jag är på väg till jobbet. Min chef fick för sig att vi skulle ha planeringsdag idag. Så att jag ska inte jobba kväll, som jag trodde. Mm, det blir roligt. Så ska vi vara... Vi har varit på jobbet hela dagen idag. Och se vad dagen har att erbjuda. Vi syns sen. Tjena! Klockan är snart 4 och jag har slutat. Planeringsdagen är över och det har gått bra. Men det har varit ganska tråkigt och långsamt. Mycket långsamt. Men den är över nu och min sambo tyckte att vi skulle beställa pizza idag. Dock har vi redan ätit pizza på jobbet. Vi satt och funderade på vad vi skulle äta till lunch. Och vi kom på idén att vi skulle äta familjepizza. Så vi beställde till sin familjepizza. Så är det en ätit pizza idag. Men då tyckte hon att beställ en sallad då. Så bara, ja men det kan jag väl göra då. Så att ungarna de får hamburgare. Vi Therese försöker pizza och jag tar en sallad helt enkelt. Nu ska jag gå in på affären, handla lite grann och sen ska jag sätta mig i bilen och åka ner. Vi hörs! Ut med soporna lite grann. Måste göra det också. Ja, känns jag hård idag? Känns jag bra? Ser jag snygg ut? Mål på att poppa popcorn där uppe. Vi sa så att om William äter upp all maten, vilken han också gjorde, så skulle han få popcorn sen. Det var tomt. Det var det. Så att... Jag fick popcorn. Jag tänkte det var ingen idé att filma maten. För sist jag filmade att vi åt pizza så var det någon som varit väldigt sugen. Och var tvungen att äta pizza. Men nu går vi in. Godnatt Victor. Godnatt. Tjofräs. Klockan är 9. Barnen sover. Jag somnade igen hos Victor. Jag tänkte jag skulle... Spela lite. Måste ju jaga lootboxarna. Eller hur? Såg någon på YouTube som typ hade köpt 100 stycken av sådana där. Och 50 av dem kostar 400 spänn. Sådana lootboxar som puffar upp där. Så finns det karaktärer och skins och allt möjligt. Det är mycket pengar. I alla fall det blir ganska lugnt. Spela lite igen. Therese kollar på hockey. Barnen sover. Therese är arg på hockey. Therese är arg på hockey. De ligger under tydligen. Och jag är arg på domar. Ska man vara? Vad ska man göra med domarna? Kasta paj på honom. Ja, minst sagt.
Det blir bra nu. Ja. Gör så. Jimmy kom online. Vi spelar ett tag. Vi tog på 3 lootboxes. Så vi får fortsätta jaga imorgon. De andra sover sen. Jag tar tillbaka. Jag ligger och redigerar lite grann. Och nu är det dags för mig att sova också. Jag säger tack för att ni tittade. Vi hörs imorgon. Hej då.